Ett tillbehör som är väldigt praktiskt och bra när man har en badtunna, det är ett lock. Ett lock skyddar mot snö, regn, löv, skräp, smuts i badtunnan. Men det kan också hjälpa till att värma upp badtunnan senare. Vi ska visa hur det fungerar. Här har vi ett glasfiberlock, väldigt stadigt och bra. Man kan nog säga att det är barnsäkert. Det är så starkt så att det går att sätta sig på det. Nu är det ju inte meningen att man ska sätta på locket, men det visar att det är hög kvalitet. Vi har även gjort en avställningsyta på locket här, så det går att använda det om man har det på en altan och ställa grejer på det. Men annars är det värvt så snö, regn och sånt rinner ifrån. När man ska värma upp badtunnan, då tar man loss det här skyddet som är över kaminen. Och det är väldigt lätt att göra för en människa. Med ett enkelt handgrepp så bär man iväg locket. Nu är det fritt att värma upp badtunnan och elda. Man sätter på skorsten och man eldar. Och det här kan en blåsig dag göra uppemot en hel timme till uppvärmningstiden. Lika lätt som vi tog av det här skyddet över kaminen, lika lätt tar vi bort det stora locket som täcker alltihopa. Och ni märkte att det var inga större konstigheter att flytta på det locket.